det om motsätter sig naturens lag. Pengar och bidrag dras från din lön till ägsnästet snart i varje hörn. Men det kommer en gryning, ja det kommer en ny tid då ni får frukta för era liv och för era vidriga dår. Finns ingen pardon och ingen nåd. Processen med svinen kom. Att skydda och jämställa sådana svin, det är ett från demokrati. Men det kommer en gryning, ja det kommer en ny tid då ni får frukta för era liv och för era vidriga dår. Finns ingen pardon och ingen nåd. Förser vårt folk med heroin. Men det kommer en gryning, ja det kommer en ny tid då ni får frukta för era liv. För era